God morgon, jag hoppas att ni mår bra. Jag är nyvaken och det är torsdag. Idag ska jag göra en vlogg där ni får följa med mig under dagen. Och nu på morgonen så ska jag först gå ut med Sion och sen så ska jag göra frukost. Just det, jag ska även nämna att min syster Marelia har höstlov och hon är på besök, så att hon kommer vara med mig under dagen. Men nu ska jag väcka Sion också så att jag kan ta ut honom på en promenad och sen så startar jag den här dagen. God morgon Sion! Puffis! Ja, ska vi gå ut? Ja, det ska vi. Fantastiska äggmacka med riskakor och kaffe med mandelmjölk. Yummy. Eftersom jag tränar 3-4 gånger per vecka så försöker jag äta nyttigt. Och ibland äter jag det här, ibland äter jag en smoothie, ibland äter jag gröt. Och det kan variera. Nu ska jag sätta mig och redigera en Halloween-video som kommer ut senare idag. Efter 12 och jag har redigerat klart. Vi har bestämt att vi ska gå på bio och se Christopher Robin och Nelly Puh. Så jag ska hoppa in i duschen och göra min ordning. Och sen åker vi. Men jag ska även droppa Sion hos min mamma eftersom att han tyvärr inte får följa med på bio. Kan de inte göra en hundbio? Det vore något. Så, nu är jag klar och jag ska se hur det går för Marelle, för jag vet att hon också gör oss i ordning. Och sen så blir det bio! Sion har på sig sitt säkerhetsbälte och då ser det ut så här. Och här är till kopplet och här är sen till det man spänner i säkerhetsbälten i bilen. Då går vi. Sion, hopp. Äntligen i bilen och på väg till... Jag glömde blogga. Nu har vi så klart filmen och den var skitbra. Ni borde verkligen se den. Hur många eller hur honungsburkar får den av dig? Eller av 10 möjliga? 10 av 10. Jag tyckte den var jättebra. Ja. Och den... Det var okej, jag ger den 9 istället. Jaha, det var lite dåligt för andra än Nalle Puh-filmen, då var det inte djuren levande. Men på den här filmen var det levande. Så det var lite konstigt och för lite mer magi med den här. Ja, oj, vart är min bil? Där är min bil. Hittade inte din egen bil. Tack för idag, vi ses. Hejdå. Jag släppte jag min syster hemma och sig efter bion och vi har haft en väldigt mysig dag idag. Nu är jag hemma och Dennis är ute med Sion på sista kvällsrundan. Så skönt att jag slipper den rundan för det är så kallt. Så jag tänkte avsluta vloggen nu. Och just det, glöm inte att prenumerera och att likea den här videon. Så ses vi om en vecka. Hej då så länge!